dags att öppna lucka nummer 24 och jag vill bara säga god jul. Jag öppnar det här nu 23, men du kanske tittar på det här lite senare på jul eller någon dag efter jul, så jag vill bara säga god jul. Vi öppnar lucka nummer 24 nu, ska vi se vad det är här i. I lucka nummer 24 så har vi, nej men kolla vad fin. Här har vi såna här tejp som ser ut som frimärken. Superfina med tomtegubbe eller tomtefar då, och sen så har vi en liten snögubbe där och lite polkagrisar och sånt i bakgrunden. De ser likadana ut. Åh vad fin. Den här var superfin. Fin. Men man kan inte säga något annat om de här tejperna. Alltså så vackra. Och sista mix hörni. Vad kan det vara där i? Det kommer att kännas lite tomt när jag inte har några kalendrar öppna sen. Jag har gjort det nu varje dag. Här har vi mix. Och det är också sån här. Men kolla vilken söt. Den här skulle ju Lisa tycka om. Titta, kolla Lisa. Den är lilla kittikatten. Nej men det är fler kissekatter. Titta där. Gud vilken söt. Ja, och en pepparkaka har vi där och lite tomtar och så. Här har vi också såna tejper som ser ut som frimärken. Som man kan riva om man vill. Jättefin. Nu ska jag riva ut några sådana här till Lisa. Vad säger du? Och här har vi då dagens sista lucka. Vi har jul och vi har mix. Och jag tyckte om de här hur mycket som helst. Och jag måste säga att den här kalendern har varit magisk. Det kanske ni har förstått vid det här laget. Jag kommer att göra en sammanställning nu efter jul. Vad jag tyckte om den här. Så kika gärna in då om du skulle vara intresserad. Vilka tejper jag tyckte var finast. Vilka jag tyckte kanske var mindre fin. Men alltså alla har ju varit så fin så det är jättesvårt. Men vad jag är nöjd med så att säga. Jag vill helst lyfta det som jag är nöjd med någonting. Man ska tänka på det positiva. Det ska man göra. Så, jag kommer att göra en sammanställning efter jul. Så du får jättegärna kika in på den. Önskar dig god jul och ta hand om dig. Och så hoppas jag att du stannar kvar och prenumererar på min kanal. Så att vi ses 2023. Ha det bra så länge och ta hand om dig. Hejdå!